Hej, Tobias på Speeding här. Detta är den nya Hurricane Wastegaten. Det här är den största 60 mm. Den är brutalt stor. Den har brutalt flöde också. Just för att de allra värsta applikationerna ska kunna reglera med en wastegate istället för att använda två. Toppdelen så har du inloppet för vakuum, M10x1. Och du har ett stort membran för att få bra kontroll. Du har ett värmeskydd, en värmeplåt här emellan toppdelen och bottendelen för att skydda membranet från värmestrålning, den värsta värmestrålningen. Det är det som tar membranet snabbast. Du har även en utgång för att köra med mottryck. Så en vakuumanslutning på toppdelen ovanför membranet. En vakuumanslutning på underdelen under membranet. Båda de här har M10x1 som gänga. Underdelen stor, mycket flöde, runda fina former för att det ska flöda bra. Så när den här wastegaten öppnar, då kommer avgaserna försvinna. Likadant ventilen ser man tydligt. Den är verkligen formad för att avgaserna ska flyttas bort från grenröret. Bort från turbinen på turbon. Viktig grej, ventilsätet. Exakt samma på de mindre wastegaterna. Det är väldigt, väldigt bra passform. För att ventilen är centrerad. Det finns ingenting som stör rörelsen och förstör styrningen. Och det är också en bra tätning. Så de här är slipade för varandra då. Så det är en bra tätning för att när ventilen är stängd, då är den stängd. Då är det ingen som läcker igenom. Och när den är öppen då så evakuerar den stora mängder avgaser snabbt. Detta är den nya Hurricane Wastegaten. Det är den som gäller om man vill ha det värsta. Det som flödar absolut mest om man inte vill köra med två wastegates.